God söndag och välkommen till Bandjournalen. Idag så ska vi prata om när gamla gudar skriker mot molnen, om trummisar som har hittat gnistan igen och hajar på Gran Canaria. Vi ska också reda ut vad Tommy Thayer egentligen ska göra på en golfbana i Arizona. Och vi ska förstås fira att Hans Hattviks kultfilm äntligen får den kärlek som den förtjänar. Välkommen till Bandjournalen. Vi börjar med den stora snackisen direkt. Det handlar om Gene Simmons som har gästat podden Legends and Leaders, där han går igång på alla cylindrar och ger sig på sitt favorithatobjekt, hiphop i Rock'n'Roll Hall of Fame. Han twittrade också nyligen om när valdes Led Zeppelin in i Country Music Hall of Fame och när valdes AC/DC in i Hip-Hop Hall of Fame. Rapparen Chuck D svarade diplomatiskt att även om det inte är rock så är det i alla fall roll. Men för att då gå tillbaka till podden. Mitt i den här fallet så händer någonting intressant, för att mitt i Genes utläggning så berättar intervjuaren att han själv har växt upp med hiphopband. Gene kör över honom totalt och bara fortsätter sin monolog. Han lyssnar inte. Han säger också att American Idol och The Voice borde sågas längs med fotknölarna. Men varför är Gene så arg? Jo, det är inte bara en gubbe som skriker åt moln. Utan lyssnar man noga så handlar det om pengar. Gene menar att musikindustrin är trasig eftersom skivbolagen inte längre ger förskott som låter artisterna utvecklas. Enligt Gene så kommer vi aldrig få se giganter som Elvis och Pink Floyd igen, för att systemet som skapar dem är borta. Och där kanske han har en poäng. Men vi låter er få titta på ett par minuter utav detta haveri. Håll i er bara. Yeah, I mean, when you think about like relevance, like you were talking about here, like, I mean, Kiss has Oh, been I don't relevant. care. Oh, no, You don't even no. care. You just brought up a subject I could give a fuck about. 'Cause it's always been popular. No, that's not. Well, there's popular, and then there are words like relevance. Who determines relevance? Critics? Who? What Yeah. is that? What is that word? How do you get you're relevant? Who does that? Or is it the American idea and ideal of the people, for the people, by the people? The first words are we the people. That's relevance to me. The fact that, for instance, Iron Maiden is not in the Rock and Roll Hall of Fame when they can sell out stadiums, and Grandmaster Flash is. Right. Ice Cube and I had a back and forth, and he's a bright guy, and I respect what he's done. It's not my music. It doesn't speak my language. And I said in print many times, hip-hop does not belong in the Rock and Roll Hall of Fame. Ja, vi går från en som gnäller till en som njuter. Vi på Let Me Know-podden håller just nu på att färdigställa en djupanalys av Peter Criss nya platta. I podden så funderar vi mycket på varför det tog 17 år mellan hans sista album. Och nu har vi fått svaret som ett brev på posten. I en ny intervju berättar Peter att han har jobbat på plattan i 10 år men lagt den på hyllan tills han besökte John 5. De satt i Johns pickup och lyssnade på demon och John 5 sa: Peter, du måste avsluta det här. Jag spelar på vad du vill. Och det blev tändvätskan som Peter Criss behövde. Han säger själv i intervjun i Candy Store, Candyland, whatever, Candy. Jag känner mig som ett barn i en godisaffär. Mina pipor är bättre än någonsin och jag känner mig som 20 igen. Så jag säger bara det, håll utkik efter ett Binub podcast när vi djupanalyserar denna platta. Vi går vidare till Tommy Thayer. Vi kan nu bekräfta att han kommer att medverka på Alice Coopers välgörenhetstillställning Coopstock i Arizona den 11 april.
Tommy ska inte bara spela golf utan han är officiellt utannonserad som gästartist på scenen tillsammans med Alice Cooper och John Oates från Hall & Oates. Det brukar bli en jam session där de är, citat, kids in a candy store enligt Alice Cooper. Räkna med att Tommy drar några klassiker där ute i öknen. Och om vi går vidare på ämnet Tommy Thayer så har han blivit intervjuad om Black and Blue-plattan Nasty Nasty som nu fyller 40 år. Han bekräftar att Gene Simmons kom in som rodret på skeppet för att rädda dem för att bli för kommersiella. Men det intressantaste är förstås riffstölderna. Tommy erkänner att Gene lånade titelspårets riff till Kiss-låten Domino. Men nu kommer vi till nörderi på högsta nivå. Riffet i mitten på Nasty Nasty är stulet direkt ifrån Only You på The Elder. Tommy säger, det är så roligt, Gene föreslog det. Vi insåg det inte ens då, men cirkeln var sluten. En snabbis om en vän till podden, Philip Schaus. Han ger sig ut på de skandinaviska vägarna och åker ut på en turné med inga mindre än Nick Andersson, Mats Rydström och Jesper Lindgren. Premiär i Halmstad den 8 mars och final, inte Stockholm, för där spelar man den 25 mars. Men Philip Schaus, för er som minns, han har varit en del av både Gene Simmons och Ace Frehley's band. Så att, och de andra pojkarna är inte lika med dem heller. Sen går vi vidare till filmhörnan. Gene Simmons produktionsbolag har sett premiärdata för high-thrillen Deep Water. Och datumet är i USA den 1 maj. Regisserad av finska Rennie Harlin och inspelad på Gran Canaria med en budget på $30 miljoner. Och jag säger bara det. Var rädda. Var mycket rädda. Nu när vi tittar på trailern för filmen. Hey, Rich. Looks like I'm your right seat to Shanghai. Been a while. Welcome aboard, and thank you for flying Northeastern Airlines. You are cleared for takeoff. Please pay attention to this important message. Your safety is our #1 priority. Please keep your seatbelt fastened in case of unexpected turbulence. If the cabin loses pressure, oxygen masks will drop automatically. In the unlikely event of a water evacuation, life vests are located under your seat. What do we do? We find survivors. Thank you for flying Northeastern Airlines. Och på tal om att vara rädda så har vi Hans Hartvig. Vi pratade om honom förra veckan, om kultfilmen Blödaren. Och nu har vi fått en lista på extra materialet till den här filmen. Och det är inte att leka med. Dels så är det gamla filmer från 81 när man var ute vid Ryfors herrgård och scoutade. För den som vill läsa djupare och läsa mer om det här så kan jag rekommendera en av Hans Hartvigs biografibiblar. Där står det väldigt mycket om hur man hittade Ryfors herrgård och varför man valde just den platsen. Sen så finns det en del intervjuer som vi känner igen från förr med skådespelare och team. Men det blir också en återträff just på Ryfors herrgård. Och vad vi tror så är det rum 2023. Det finns bortklippta scener, det finns bloopers
Och sen Hans Hartvigs personliga fotopärmar med kommentarer. Och slutligen det som vi pratade om sist, nämligen kommentatorspår med Hans Hartvig och blödaren själv, Åke Eriksson. För er som vill träffa Hartvig så påminner vi återigen om dejten den 20 februari på Garlic and Shots i Stockholm på Folkungagatan. Och sen så lovar det att leda ut pajkriget mellan Kiss och Rush. Historien är nämligen högaktuell tack vare Martin Popoffs nya bok Kiss 76 som släpps nu i dagarna. I alla fall så beskrivs det hur turnén slutade i ett fullskaligt krig med gräddtårtor i en hotellkorridor. Och för er som undrar, japp, Rush-basisten Geddy Lee bekräftar allting i sina memoarer My Effing Life. Där skriver han att Kiss dränkte dem i grädde. Men att Rush fick sin ljuva hämnd på hotellet senare. Så veckans lästips är Rush, Geddy Lees My Effing Life och nu Martin Popoffs Kiss 76. Vi ska också passa på att gratulera en 52-åring och det är Kiss första skiva. På onsdag den 18 februari så är datumet som vi brukar fira att Kiss debutalbum släpptes. Utan Strutter, Deuce och Black Diamond så hade vi nog inte suttit här idag och pratat om Bandjournalen. Men eftersom vi är de nördar som vi är på Bandjournalen så måste vi ändå lägga in en brasklapp. Många kalenderbitar har sagt att nej, det är inte den 18 februari som är rätt datum, det är den 8. Och varför? Jo, för att då är det den stora lanseringsfesten rum på Century Plaza Hotel. Så att vi säger antingen grattis i efterskott eller i förskott. Första Kissplattan den är värd att fira minst 2 gånger. Vi närmar oss slutet på Bandjournalen men vi har lite grann kvar, nämligen att prata om ett par poddnyheter. Dels vårt senaste avsnitt i Lätt Miljöpodden som handlade om Rickard Johansson. Killen som vann drömresan i Okej och träffade Kiss under tjejturnén 1990. Någonting som sen visade sig vara den sista konserten som Eric Carr medverkade på. Det här är ett riktigt feelgood-avsnitt och det finns ute sen i fredags. Och så ska vi även blicka framåt, nämligen ta fram kalendrarna nu. Fredag den 6 mars så återvänder Lätt Miljöpodden med en livepodd. Och den här gången så vrider vi tillbaka klockan till sommaren 2023. Och ämnet är Dalhalla. Vi ska minnas de 2 historiska konserterna den 12 och 13 juli. Det var 12 300 personer i publiken. Och ja, det var ju nytt rekord. Det var ju. Och det blev dessutom bandets sista framträdande på svensk mark. Det kommer bli en kväll med minnen, vemod och rock'n'roll. Ha en fantastisk vecka. Vi ses snart igen.